det jag har fått syn på örnen. Den är uppe där och flyger. Se om ni kan se det. Ja, där är han ju. Så. Ja, hej. Ja, här kommer Freja. Där är Freja. Så. Ja. Har du sett ut där? Ja, det kommer hon. Ja, inte skrika i örat nu. Ja. Ja. Nu flög Freja hem. Och där är rovfågeln. Morgonen. Ja. Ja. Det är ett fint eller? Ja, så är det. Nu kommer den här ut. Lite mat. Ja, försvinner nog snart. Ganska bra bit hemifrån ändå, men inte så långt. Det är ungefär 1 kilometer hemifrån. Där är det. Ja. Hej! Kan du komma? Kan du komma? Ja? Kan du komma då? En duktig tjej! Kan du komma? Ja, hej! Vad ni kan. Riktig tjej, vad ni kan. Hej, Ingeman. Hej. Va? Så där. Ja. Nu har vi ju hittat Svea här då. Och så fick ta bilen hit då. Så nu väntar vi på Freja. Jag såg ungefär vart Freja gick ner någonstans. Så
hon har satt sig i närheten. Så det var ju därför jag hittade henne till slut. Trädet där. Så Freja hon sitter och tycker här inne i skogen. Men Svea hjälper till att ropa. Eller hur? Ska vi ropa på Freja? Ska vi ropa? Jag ropar på Freja. Freja! Här inne i skogen ska Freja sitta också någonstans. Ska hon göra. Ja. Och nu har följt skogskanten och stannat några gånger efter vägen med 20 meters mellanrum och ropat och så väntat 5 minuter och så inget svar. Så nu provar jag att åka hem och se om hon kanske flyger hem. Så jag åker hem och kollar. Det var ingen Freja hemma. Hon hade inte kommit hem. Hon var inte hemma i närheten här. Så jag åker nu med till. Det är ungefär 1 timme kvar innan det blir mörkt. Så. Nu är vi hem på vårt område där vi brukar gå och vara hemma. Hemma vid. Jag tror att Freja sitter inte så långt härifrån. Hon gick ju ner strax bakom där borta. Det vita huset. Åt det där hållet gick hon ju ner. Så hon sitter ner där i närheten. Och jag ska ut och ropa härifrån. För att se om hon förmår sig komma. Annars så tror jag att hon kommer sen när det passar henne. Så vi åker hem sen. Och vänta hemma. Men nu är jag ungefär. Kan jag vara. Ja. Fågelvägen kanske. Jag är 50 meter hemifrån. Svea sitter i bilen här med mig. Så. Nu var i alla fall Svea hemma då. Och nu är det 1 timme kvar innan det skymmer. Eller ja, mindre än 1 timme givetvis. Så får vi se om Freja kommer strax. Eller hur Svea? Ja. Vi går in och sätter på kaffet. Ja. Så kommer hon säkert. Ja, nu är klockan 10 och det är vindstilla i alla fall. Kanske lite små duggregn, men inte mycket. Så hon sitter väl och sover i skogen någonstans. Och ser hon kommer hem imorgon bitti. När det har ljusnat då. Lilla Freja. Så, nu åker husse och kikar lite när hon flög ner då. Och jag stannar kvar och väntar. Får vi se om vi... Om han lyckas höra henne då. Så. Nu får Svea följa med och leta efter Freja. Vi ser om hon kan ropa. Ja precis. Får ropa på henne då. Vi ser om hon vaknar till och letar upp oss. Ja. Ja, nu är klockan 8:20. Är hon. Ja. Hjärtat. Hej. Hej. Kan du komma? Kan du komma? Ja. Kan du komma? Typ till tjej. Ja. Men du kan. Va? Ja, det sov vi ute i natt. Ja, duktig tjej. Kan du komma då? Ja, kom du. Ja. Kan du komma? Ja, kom man.
Hej! En ny vanlig dag. Ja, det sov vi ute i natt. Va? Åh, lilla hjärtat. Ja, har du varit på tur? Ja, det kan. Ja. Och Mattes, jag blir glad. Och inte orolig för dig. Ja. Ja, skönt du är hemma. Så. Ja. Nu är klockan 20:11. Ja. Ja. Ska vi gå in och äta mat? Ja. Nu gör vi. Mat är så. Nu kommer tårarna. Lilla hjärtat. Det är friflygning är baksida. Man känner liksom, man får gå igenom massor med hemska känslor ibland. Det här är de värsta hittills. Faktiskt. Men hon hittade hem själv. Så jag sitter på baksidan i voljären och hojtar lite. Jo, lilla hjärtat. En timme ska man ha. Ja, duktig tjej. Gå in och äta mat. Ja.